inte också förstår det visar att Jesus är som det som är klätt. Så kommer du få straffa av dem. Du kommer att ta ifrån dig sin mamma. Jag tror att du är min chef i deras framtid. Jag kommer att vara min framtid. Jag vill ha levererat. Song that goes.